Det är den 19 december 2024. Klockan har precis passerat 8 på kvällen. En silverfärgad Volvo V60 rullar sakta in till parkeringshuset Spiran i centrala Norrköping. Den stannar inte på de första planen, den fortsätter uppåt, mot plan 4. I bilen sitter en man. Han pratar inte, han väntar. Han vet exakt vem han letar efter. Han vet exakt när han ska komma. Han äger inte bilen. Den stals i Bålsta för 12 dagar sedan genom ren utpressning. En bilhandlare tvingades lämna ifrån sig nycklarna under hot. Nu är den ett verktyg för ett helt annat syfte. Ett dödligt syfte. Samtidigt, bara några 100 meter bort, kliver en ung man ur en hiss. Han heter Ninos Khoury. Men för hundratusentals fans är han känd som Gaboro. Han har precis kommit hem efter en semester i solen. Han är glad. Han är framgångsrik. Han är på väg till gymmet för att träna. Han anar inte att hans varje steg övervakas. Han anar inte att någon har satt ett tuggummi över linsen på övervakningskameran vid hissen på plan 4. En liten, obetydlig detalj. Ett vitt tuggummi. Men det är skillnaden mellan en suddig bild och totalt mörker. Gaboro kliver ut på plan 4. Han går mot sin vita Golf. Han tar fram nycklarna. Luften är tung av avgaser och kyla. Plötsligt bryts tystnaden. Inte av ett rop, inte av ett bråk, utan av det mekaniska ljudet från en bildörr som öppnas. En man kliver ur Volvon. Han bär en mask. I hans högra hand glimmar en pistol. I hans vänstra hand håller han något annat. En mobiltelefon. Han filmar medan han skjuter skott mot Gaboro. Gaboro hinner aldrig reagera. Han ser bara skuggan. Han hör bara det första skottet. Sen blir allt svart. Men för skytten har arbetet bara börjat. Han står kvar över den fallande kroppen. Han fortsätter filma. Han vill att hela världen ska se. Han vill att rädslan ska spridas snabbare än nyheten om mordet. Klockan 20.15 lämnade gärningsmannen plan 4 i den silverfärgade Volvon. Försvinnande snabbt längs Hörngatan mot Södra promenaden. 12 skott. Minst 12 hylsor som berättar en historia om en skytt som inte tvekade. Som gick nära. Som ville vara säker. Men i den här utredningen är det inte bara hylsorna som talar. Det är de osynliga spåren. DNA på en registreringsskylt. En GPS-logg i en krypterad telefon. Och ett par skor som slängdes i en skog i Kimsta. Det här är inte bara en historia om ett mord. Det är historien om hur en av Sveriges mest lovande artister blev huvudnumret i en filmad avrättning. En avrättning som mördaren själv regisserade. Ninos Khoury var inte vem som helst. För de som kände honom var han en lojal vän, en bror, en son. För resten av Sverige var han Gaboro. En röst som ekade från Norrköpings förorter. Hans musik var rå, ärlig och ofiltrerad. Han sjöng om gatan, om lojalitet, om svek. Han bar en mask i sina musikvideos, inte bara för att skapa en image utan för att skydda sig själv. Men masken kunde inte skydda honom från verkligheten. För att förstå mordet på Ninos Khoury måste vi förstå staden han levde i. Norrköping hade under flera år plågats av en eskalerande våldsspiral. Det var inte längre bara bråk om territorium eller droger. Det hade blivit personligt. Det handlade om heder, om hämnd, om blod. Den första stora sprickan i Ninos värld kom 1 år tidigare. Mordet på hans nära vän, Robert Oraha. Robert var inte bara en vän, han var en bror. Hans död skakade Ninos i grunden. Det var en påminnelse om att ingen var säker. Att döden kunde komma när som helst, var som helst. Efter Roberts död förändrades något i Ninos. Musiken blev mörkare. Texterna blev mer desperata. Han visste att han var en måltavla. Han visste att de som hade mördat Robert inte skulle stanna där. De ville utplåna hela nätverket.
De ville utplåna alla som stod Robert nära. Och Ninos stod honom närmast av alla. Ninos Khoury, Gaboro, han var inte vem som helst. Han var en rappare med kopplingar till det lokala nätverket Kalo. Och Kalo, de hade tydliga kopplingar till Foxtrot. En värld av gängkonflikter, av våld, av hämnd. Norrköping, en stad drabbad av grova våldsbrott, mord, mordförsök, sprängningar. Allt kopplat till gängmiljön. Ninos, han hade figurerat i en del av dessa brott. Rykten spreds om att Dalen-nätverket firade Gaboros död. Var det ett budskap till alla rappare som stod Foxtrot nära? Eller var det bara en del av den digitala krigföringen? Krypterade appar används för att planera mord, beställa vapen och koordinera attacker. Det var i en av dessa appar som Ninos Khourys öde beseglades. Långt innan den kalla decemberkvällen i Spiran skickades ett meddelande som polisen senare skulle hitta. Ett meddelande som visade den iskalla beräkningen bakom mordet. Jag skulle vilja ta Gaboro istället. Det var inte ett hot i stundens hetta. Det var ett strategiskt beslut. Detta meddelande var startskottet för en operation som skulle kräva månader av planering. En operation som involverade stulna bilar, falska registreringsskyltar, rekognosering och en total avsaknad av empati. I februari 2024 dök något kusligt upp på internetforumet Flashback. En tråd med titeln Dödslista Norrköping. Det var inte bara tomma hot. Det var en detaljerad lista över personer som skulle utrotas. Texten var brutal. Alla på den här listan kommer dö förr eller senare. Såna horungar som kommer från Hageby /Navestad /Djura ska utrotas med Hitlermetoden. Varenda en som har den minsta lilla kontakt med dem. Ninos Khoury, Gaboro, stod på listan. Var han medveten om faran som befann sig runt om honom? Vi kommer att avslöja hur tekniska bevis, digitala fotspår och en dödslista ledde polisen till en ung man och hans medbrottslingar. Och du kommer att förstå de psykologiska drivkrafterna bakom ett kallblodigt mord som skakade hela Sverige. Polisen stod inför en mardröm. Ett mord, filmat, spritt. En stad i chock. Men mitt i kaoset fanns ledtrådar. Små, till synes obetydliga detaljer. En av poliserna ser att en av övervakningskamerorna ser märklig ut. När hon tittar närmare ser hon det. Ett vitt tuggummi. Någon har tryckt fast det direkt över linsen. Det är en iskall, kalkylerad detalj. Det betyder att det här inte var ett impulsivt dåd. Det var en avrättning som planerats in i minsta detalj. Klockan 18:41, drygt 1,5 timme före mordet, placerar någon ett vitt tuggummi över övervakningskameran. Han kletar fast sitt tuggummi över övervakningskamerans lins. Ett försök att mörklägga, att radera. Men vems och varför? Och den där filmen, den fruktansvärda filmen som visade mordet. Brutalt, rått, men också gärningsmannens skor. Vita, Adidas, Forum Mid, slitna. Vem var mannen bakom kameran? Och varför ville han att världen skulle se mordet? Var det en bekräftelse på att uppdraget var klart? Eller låg det något mörkare bakom det? Allt började inte med ett skott, utan med en hotfull viskning och en stulen bil. Den 7 december
Bara dagar före det ödesdigra dådet utspelade sig en scen i Bålsta. 4 maskerade män stormade en bilhandlares arbetsplats. Med hot och utpressning tvingade de till sig 3 fordon. Bland dem en silverfärgad Volvo V60. En bil som snart skulle bli ett tyst vittne till en ofattbar tragedi. Denna Volvo med registreringsnummer NFR 964 var inte bara ett fordon. Den var en pusselbit i en mörkare design. Flyktbilen, en silverfärgad Volvo V60, lämnade platsen i hög hastighet och fångades klockan 23.39 av en kamera vid PLOQ i Söderköping när den färdades söderut på E22. Vid detta tillfälle körde en Saab 9-5 framför Volvon och polisens bedömning är att bilarna rörde sig i samråd. Polisen arbetade intensivt med fallet. Den 2 januari 2025, veckor efter mordet, hittades den efterlysta Volvo på en pendlarparkering vid Gea Landsvägen i Ringarum, helt insnöad. En teknisk undersökning avslöjade att bilen hade krockat efter flykten från parkeringshuset. Registreringsskylten var böjd, som om någon försökt slita loss den, och där, på registreringsskylten, fanns ett avgörande spår. DNA från Bo Olofsson. Den kalla planen hade lämnat efter sig ett blodigt spår och nu började sanningen att krypa fram ur skuggorna. Bo Bosse Olofsson, en ung man från ett LSS-boende i Västervik. I förhör berättade Bosse om en märklig bilfärd där han tillsammans med en person vid namn Rahim och en tystlåten bossig man hämtat Volvon. Bosse hade försökt köra bilen men vinglat så pass mycket att de tvingats byta förare. Men polisen hittar också något annat i bilen. De hittar den avgörande faktorn som skulle leda dem rakt in till skytten. På bilnyckeln, som hittats gömd vid ett av däcken, säkrades DNA från en person som heter Edvin Bjärselius. Edvins DNA återfanns även på insidan av förardörrens ruta. NFC fastställde att dessa träffar var av högsta bevisvärde. Vem är denna Edvin och vad har han för koppling till mordet? Utredningen fokuserade hårt på den film från mordet som spreds digitalt. På filmen bar gärningsmannen en jacka av märket LS och ett par vita Adidas-skor med mörka partier. Vid husrannsakan hos Edvin och genom analys av hans mobiltelefon hittades bilder där han bär exakt sådana kläder. NFC genomförde en bildjämförelse av jackan och konstaterade att det talade för att det var samma jacka. En annan kritisk detalj var gärningsmannens händer som syntes i filmen. Skytten hade specifika skador eller märken på handen. Vid en daktning, fotografering och registrering av Edvin kunde polisen dokumentera identiska märken på hans hand, vilket direkt band honom till personen som höll i vapnet på mordfilmen. Edvin försökte efter mordet göra sig av med bevis. Vännen Nathalie berättade i förhör att de den 27 december åkte till Kimsta för att gömma skor. Under färden på småvägar körde de fast i leran och tvingades använda bilmattor för att komma loss. Polisen kunde via Edvins mobiltelefon se att han positionerats i Kimsta vid denna tidpunkt och att han dessförinnan googlat på nya Nike-skor. Den 8 januari 2025 fann polisen delar av en skokartong och bilmattor i området. Och senare i juni påträffades även de vita Adidas-skorna gömda i terrängen längs Kimstasvägen. Allt detta pekar på att skytten är Edvin. Men låt oss se vad polisen hittade mer i hans telefoner. Innan vi går in på vad polisen hittade i Edvins telefoner måste vi förstå vart mordvapnet kom ifrån. Det dödliga vapnet, pistolen som användes, var inte ny. Den hade en historia. En blodig historia. NFC, Nationellt Forensiskt Centrum, bekräftade det. Samma vapen hade använts vid 3 olika brott, i 3 olika städer, vid 3 olika tillfällen. En skjutning i Falkenberg, den 7 december 2024. Flera skott genom fönstren till en villa.
sedan. En skjutning i Gusum den 11 december 2024. Flera skott genom ett fönster till en lägenhet. Och slutligen mordet på Ninos Khoury den 19 december 2024 i Norrköping. Samma vapen, en dödlig länk mellan händelser, mellan städer, mellan liv och död. Men hur hamnade vapnet i Edvins händer? Och varför användes det i en sådan serie av våldsdåd? Vapnet, det kom från en vapengömma i Falkenberg, hittad av polisen i slutet av 2024. Flera pistoler, vapenmagasin. Ett av dem, det som användes, ett Springfield av allt att döma. En skugga, en förbindelse mellan Falkenberg, Gusum, Norrköping. En kedja av våld, en kedja av brott. Och Edvin Bjärselius, han var en del av den, en aktiv del. Hans mobiltelefon, den visade det. Positioneringar i Gusum, dagarna efter skjutningen. Han var där, han var involverad. Men hur? Och varför? Och med vem? Frågorna hopade sig, tunga, obehagliga. Svaren, de låg dolda. I chatthistorik, i webbsökningar, i digitala spår. En väv av bevis som sakta men säkert drogs åt runt de misstänkta. Men vem var den verkliga hjärnan bakom detta dödliga nätverk? Och vad var det som drev dem? I Edvins mobiltelefon, en OnePlus 8 Pro, hittades en film där ett vapen visas upp inne på en toalett. Polisen identifierade toaletten som tillhörande en vän till Edvin i Klockaretorpet. Vapnet var en HS/Springfield Army XDM. Ballistiska undersökningar visade att hylsorna från mordet i parkeringshuset matchade hylsor från en skjutning i Gusum den 11 december 2024. Edvin misstänks även för detta brott då han även vid det tillfället saknade ekonomisk aktivitet och befann sig i närområdet. Edvin Bjärselius var ingen ensamvarg. Han var en del av nätverket, en utförare och en soldat. Hans mobiltelefoner avslöjade kommunikation på applikationen Signal med en man med aliaset Gilberto Rodriguez, där de diskuterade kriminella uppdrag mot betalning. Edvin var en legosoldat, en man som utförde andras order. Men vems? Vem var Gilberto Rodriguez och vem drog egentligen i trådarna? Vem var den verkliga makten bakom kulisserna? Frågorna var många och svaren var djupt begravda i krypterade meddelanden och dolda identiteter i en värld där lojalitet var en valuta och svek ett dödsstraff. Edvin var ung, född 2004, men han var redan djupt involverad i en värld han kanske inte kunde ta sig ur. En värld som nu hade kostat Ninos Khoury hans liv och som samtidigt dragit Edvin själv allt närmare avgrunden. Men vad hände när polisen började nysta i dessa trådar? Och hur kunde de koppla ihop en ung rappares död med en global kriminell organisation? Mordet var inte en isolerad händelse, utan en del av en större konflikt. Ninos Khoury hade kopplingar till det lokala nätverket Kalo, som i sin tur var allierat med Foxtrot. Redan i februari 2024 hade en dödslista cirkulerat på Flashback där Ninos namn fanns med under rubriken att alla från Hageby/Navestad skulle utrotas. Samma vapen som dödade Ninos hade dessutom använts vid en skjutning i Falkenberg den 7 december och i Gusum den 11 december, vilket band samman utpressningen av flyktbilen med en serie planerade våldsdåd utförda av nätverket Sloa. Dagarna efter mordet höll sig Edvin undan. Mobilpositioneringar visar att han befann sig i en verkstadslokal på Vallåkragatan 10 i Gamleby mellan den 19 och 23 december. Lokalen hyrdes av Erdif Ramisi som misstänks ha haft en organisatorisk roll i nätverket Sloa. Edvins telefoner, en OnePlus och en Google Pixel använd för krypterad kommunikation via signal, visade att han utförde kriminella uppdrag mot betalning åt en person med aliaset Gilberto Rodriguez.
Polisen kunde även binda Edvin till ett vandrarhem i centrala Norrköping natten innan mordet. Genom att jämföra bakgrunden i Edvins videosamtal med bilder från vandrarhemmet kunde man identifiera en specifik lampa och ett tak som matchade rummet han bott i. Denna noggranna kartläggning av teknisk bevisning, DNA och digitala spår har tillsammans skapat en mycket stark beviskedja mot Edvin Bjerselius. Låt oss gå igenom hela händelseförloppet innan mordet och efter mordet. Låt oss gå igenom hela händelseförloppet innan mordet och efter mordet. Den 18 december, medan Norrköping förberedde sig för julhelgen, checkade Edvin in på vandrarhemmet Vattengränd. En anonym gäst i mängden, men med ett mörkt uppdrag i sikte. Samma kväll, klockan 21.07, fångade NFCs sökmotor Alfa den silverfärgade Volvon på Kungsgatan. Den rörde sig redan i stadens gator. Ninos Kouris sista dag. Den 19 december, en dag som skulle bli Ninos Kouris sista, landade han på Arlanda efter en semester med en vän. Ovetande om den dödliga faran begav han sig direkt hem till sin bostad i Norrköping och var framme klockan 2:30. Några timmar senare rörde sig den silverfärgade Volvon i Navestad, en skugga som följde hans rörelser. Övervakningskameror fångade den klockan 16.18 i Navestad och klockan 17.59 på Snickaregatan i Hageby. Volvon cirkulerade, en rovdjursaktig närvaro i Hageby-Navestadsområdet mellan klockan 18.03 och 18.55. Den parkerade vid Navestadsgatan 8, stod stilla, rörde sig några meter, startades och stängdes av. En väntan, en förberedelse. Klockan 19.00 lämnade Ninos Kouris sitt hem i familjens vita Golf på väg till Nordic Gym i centrala Norrköping för sitt träningspass. Han parkerade på plan 4 i parkeringshuset Spiran, ovetande om att han var på väg rakt in i en fälla. Klockan 19.22 klev han in på gymmet, hans sista stunder av normalitet. Klockan 19.59 körde den silverfärgade Volvo V60 längs Hagebygatan mot Norrköping city. Klockan 20.07 svängde den in i parkeringshuset Spiran, körde upp till plan 4. Den hade anlänt. Klockan 20.10 lämnade Ninos gymmet, tog hissen upp till plan 4. En iskall detalj. Någon hade satt ett tuggummi över övervakningskamerans lins på plan 4. Andra besökare vände om, förvirrade över den mörklagda kameran. Ninos fortsatte mot sin bil, mot sitt öde. Klockan 20.14 på plan 4 i parkeringshuset Spiran bröts tystnaden av skott. När Ninos närmade sig sin bil öppnade en person eld. Han försökte fly men träffades i benet och föll. Gärningsmannen fortsatte att skjuta, skoningslöst. Ninos bad för sitt liv, men hans vädjan möttes av döv tystnad. Gärningsmannen gick fram och avfyrade ytterligare skott på nära håll. Ett mord filmat med en mobiltelefon, en brutalitet som skulle spridas på sociala medier bara timmar senare. Klockan 20.15 lämnade gärningsmannen plan 4 i den silverfärgade Volvon, försvinnande snabbt längs Hörngatan mot Södra promenaden. Men historien slutar inte där. Några minuter innan mordet händer något som blir en viktig detalj i hela utredningen. Klockan 20.03 körde en svart Saab in på Shell/Plock i Söderköping. Föraren var Erdif Ramisi, vars mobiltelefon hade positionerats i Söderköping sedan klockan 18.37. Han köpte en smörgås. Klockan 20.23 fångades han av övervakningskameror på väg tillbaka till sin svarta Saab 93 och lämnade stationen. Senare under kvällen, klockan 21.57, passerade Erdif Ramisi, Rahim Ajrisis och Bo Olofsson kommungränsen till Söderköping i en bil. Deras uppdrag, att hämta skyttens flyktbil, den silverfärgade Volvon NFR 964, som stod parkerad i Söderköping. Rahim Ajrisis telefon positionerades i Söderköping klockan 23.05 innan de återigen begav sig söderut.
Hypotesen är att de färdades i både Erdif Ramisis Saab och den nyligen använda flyktbilen. Bo Olofsson körde den ena bilen, Erdif den andra, medan Rahim med en gipsad fot inte kunde köra. Klockan 00.05 den 20 december positionerades Rahim Ajrisis mobiltelefon i ringarum, en timme efter att de hämtat flyktbilen. 2 dagar senare, den 21 december klockan 21.20 beställde Rahim Ajrisi och Bo Olofsson kebab i Västervik. De tog en taxi till en fabrikslokal på Vallokragatan 10 i Gamleby, en lokal som hyrdes av Erdif Ramisi. Där mötte de Edvin Bjärselius, en lång ung man som hade befunnit sig i lokalen sedan klockan 22.41 den 19 december. Edvin hade även haft ett videosamtal med en ung flicka från Norrköping strax efter klockan 23.00 den 19 december från samma plats. Efter att ha levererat maten återvände Rahim och Bo till Västervik med samma taxi. Taxichauffören mindes den långa killen som tog emot maten, en detalj som senare skulle bli viktig. Händelseförloppet var noggrant planerat, men den tekniska bevisningen ledde polisen till Volvon. I bilen fanns ytterligare spår som kunde knyta Edvin till brottet. Polisen hittade DNA-spår som matchade honom. Misstankarna växte och pusselbitarna började falla på plats. Därefter grep polisen honom och i hans mobiltelefoner fann polisen avgörande bevis. Edvin hade tagit en bild någon månad före skjutningen där man kunde se både skorna han bar och en brännskada som överensstämde med gärningspersonens. Dessutom hittade polisen en jacka som matchade den som skytten bar vid mordtillfället. Sammantaget pekar all bevisning i förundersökningen mot att han är gärningsmannen. Edvin Bjärselius var inte ensam, för mordet på Ninus Khoury var en kollektiv handling och en del av en större plan inom ett nätverk. Erdif Ramisis namn dök upp tidigt i utredningen som misstänkt för mord och hans roll framstod som central. Han var en medhjälpare och en planerare, en del av den osynliga handen som styrde, manipulerade och utförde den dödliga planen. Hans kopplingar till Edvin och nätverket var tydliga. Hans mobiltelefon avslöjade kommunikation med både Edvin och andra medlemmar i nätverket samt positioneringar som band honom till brottsplatsen, flyktvägarna och gömställena. Erdif var en del av den inre cirkeln, en man som visste, planerade och utförde, vilket gjorde honom lika skyldig som skytten själv. Men hans motiv, hans bakgrund och hans relation till både Ninos och Edvin var fortfarande dolda i mörkret. Alexander Nord var ett annat namn, en annan pusselbit. Misstänkt för grovt vapenbrott och kopplad till samma vapen, samma kedja av våld, samma nätverk. Hans inblandning var indirekt men avgörande. Han hade tillgång till vapnet, till vapengömman i Falkenberg. Han var en del av logistiken, en del av försörjningskedjan av våld och död. Hans kopplingar till Edvin, till Erdif och till nätverket var tydliga. Hans mobiltelefon avslöjade kommunikation med Edvin, med Erdif och med andra medlemmar i nätverket. Positioneringar band honom till vapengömman och till andra brottsplatser. Alexander var en del av nätverkets tentakler. En man som möjliggjorde, som underlättade, som bidrog till den dödliga planen. Men hans motiv, hans bakgrund och hans relation till Ninos, till Edvin och till Erdif var fortfarande dolda i mörkret. Och polisen grävde djupare och djupare för att avslöja hela sanningen om hans inblandning, om hans roll i mordet, i nätverket och i den dödliga konflikten. 3 män, 3 öden, sammanflätade i ett nät av brott. Och polisen drog åt snaran, sakta men obevekligt. Efter nästan 2 år av utredning, av jakt och av kamp var det dags för genombrottet. Det var inte en enda händelse,
utan en ackumulering av bevis, av spår och av information som till slut blev överväldigande. Edvins DNA på bilnyckeln till flyktbilen NFR 964 var ett obestridligt bevis. Ett tyst vittne som talade sitt tydliga språk. Filmen som Edvin själv filmat av mordet och spridit på sociala medier blev central. En skärminspelning från Edvins OnePlus, filmad från en annan mobil, en Google Pixel, som också tillhörde eller hade tillhört Edvin. En digital skugga som ledde rakt till honom. Och vapenfilmen, filmad på en toalett, visade ett vapen som liknade mordvapnet. Tummen upp blev en gest, en bekräftelse av ett uppdrag, av en utförd handling, av en dödlig leverans. NFC, Nationellt forensiskt centrum, bekräftade att vapnet på filmen och vapnet som användes vid mordet var detsamma. Ett Springfield, ett tillståndspliktigt och dödligt vapen. Ett vapen som hade använts vid 3 brott i 3 städer. En kedja av våld, en kedja av brott. En kedja som nu ledde rakt till Edvin och hans medbrottslingar. Positioneringar från mobiltelefonerna band Edvin till brottsplatserna, till flyktvägarna och till gömställena. Chattar avslöjade kriminella uppdrag mot betalning. Webbhistorik visade sökningar på Gusum efter skjutningen. Allt pekade åt samma håll. Mot Edvin Bjärselius, mot Erdif Ramizi, mot Alexander Nord. Mot en kallblodig plan, mot ett brutalt mord. Mot en dödlig konflikt som hade kostat Ninos Khoury hans liv. Och nu var det dags. Dags för rättvisan, dags för uppgörelsen, dags för sanningen att slutligen segra. Gripandet av Edvin Bjärselius den 9 mars 2025 för grovt vapenbrott, narkotikabrott och mordet på Ninos Khoury. Erdif Ramizi greps också, misstänkt för mord. Alexander Nord misstänkt för grovt vapenbrott. Pusselbitarna föll på plats, en efter en. Sanningen var obarmhärtig, den var brutal. Men den var där och den skulle fram, oavsett pris, oavsett konsekvenser. För sanningen har en tendens att alltid komma fram till slut. För sanningen väntar alltid på att bli upptäckt, på att bli berättad, på att bli förstådd. Och du är en del av den, en viktig del. Idag sitter Edvin Bjärselius, Alexander Nord och Erdif Ramizi och väntar på rättegången. Förundersökningen är klar. Bevisen är inte bara tekniska, de är personliga. De är Edvins egna ord i signalchattar, hans egna sökningar på mordplatser och hans egna filmer. Gaboro är borta, tystad av flera skott. Men mördarens egen röst, bevarad i 1:or och 0:or, kommer nu att eka i rättssalen. Det här fallet visar att i en tid där allt ska filmas blir kameran till slut rättvisans bästa vittne. Edvin släckte inte bara ett liv. Han slog sönder en hel familj. En mamma, en pappa och syskon som förlorade sin son den där natten. Mördaren kommer förmodligen att få livstid för detta brutala brott. Men frågan som återstår är om den verkliga hjärnan bakom dådet kommer att dömas. Inte bara mannen som sköt, utan den som drog i trådarna långt innan mordet. Den som planerade allt i detalj. Den som ville sprida skräck och skicka ett budskap till den kriminella världen. Tack för idag. Vi ses snart med en ny video, mina damer och herrar.